I want to break free. I want to break free. I want to break free from your lies. You're so self-satisfied. I don't need you. Då var det dags för en hönsuppdatering. Det har hänt en del grejer här. Jag har ju blandras höns. Och sen har jag Yamsemani. Jag har byggt, i sommar har jag byggt två voljärer. Och voljärer är alltså en säker bur, kan man säga. En stor säker bur. Så att när jag åker bort på semester så behöver jag inte låsa in dem i hönshuset, utan de har voljären och så barnvakten, eller vad man ska säga, hönsvakten som kommer kan ju släppa ut dem i hönsgården en stund då, men jag vill inte lämna dem helt obevakade. Så ska vi titta på voljärerna jag byggt. Här är alltså hönshuset byggde. Här har jag faktiskt ändrat om lite. Den här trappan är bara provisorisk. Jag ska ha en trappa, men den där, det blir en annan. Och så har jag så att jag ska bygga en liten ramp här. För man måste komma upp med skottkärran så man kan städa i hönshuset. Höns är stökiga. Här byggde jag på en säker voljär. Och det är putsnät, golv, tak. Jag tror de är runt en och en halv centimeter. Jag kommer inte ihåg vad det är. Men det här är helt säkert. Höns har många rovdjur. Det är duvhök, fåglar. Det är illmård, räv. Ja, det mesta vill äta höns. Så här har jag en lucka. Jag har ännu inte en automatisk lucka som jag har där. Där har jag en automatisk lucka så det stänger när skymningen kommer. Men 12 stycken väljer att sova i den här voljären på natten. Och resten av mina 33 sover inne. Sedan har de då en hönsgård som är ja, till 90% säker mot duvhöken. Det är bärnät just nu och så är blåa linor överallt. Det ska skrämma duvhöken. Jag har inte haft någon attack i år ännu. Så. Och så bygger man kojor och gömställen för dem, så underlättar det för dem. Här har jag när det gäller maten då. Här har jag dött kött. Eller dött kött. Kött är ju dött. Här har jag bland annat en del tuppar som har slaktats och så vidare. Som ligger här och flugorna går in där uppe och sidorna och lägger sina ägg och sprider larver. Och så ramlar de ner här. Se om vi kan se några larver här. Nej, det kan vi inte. Jag öppnar inte gärna så här. Vi ser inga larver här, men det är larver. Jag har en där och jag har en här borta. Här ser vi en hörna som står där borta. Ska vi zooma in på henne. Se om hon hittar någonting gott. Se, hon är van där. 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 Och mums, mums, mums. Så här har de en jättebra proteinkälla. Så länge det är varmt så frodas ju larver. Och det, jag har bara lagt ner saker som tuppar som jag inte har tagit vara på. Ägg som har blivit sönderhackade eller någonting. Ja,
något som luktar jäkligt illa. Och det luktar ju illa här för det, men jag tycker att en bra föda är viktigare. Som sagt, här ser ni mina blandisar. Jag försöker slänga in så mycket, allt gräsklipp, allting som växer som jag inte själv ska äta slänger jag in här. Nu var det faktiskt ett tag sedan, så det är dags att få in. Tanken är att ju mer jag slänger in, ju mer jord gör man. Ser ni här? Ser ni den här hörna? Jag ska zooma in istället, för annars så försvinner hon. Ser ni vad mycket fin jord det blir? De skiter lite. De gräver ner det jag slänger in i gräsväg. Här ser ni allting. Det är kanon. Så till våren här så kommer jag gå in och ta det här helt enkelt. Till mina odlingar. Gud vilken fin. Alltså det har varit mer som här borta. Här ser ni. Det är ju riktigt hårt här. Men de gräver och krafsar och så småningom kommer det här vara jättemjukt och fint. Du ser här, snart kan man ungefär sen gräva upp den här. De är överallt. Så det är utegården. Ja just det, men då kan vi titta på voljären från det här hållet då. Den är 4x4 meter. Och den är väl 2,50 hög. Kanske inte riktigt nödvändigt så högt. Men höns tycker ju ändå om att flyga lite. Så här borta har de en pinne som man kan sitta och sova på. Det gör de. Någon sover på den här pinnen som ligger där. Och här kastar jag ju in gräs bara för att... egentligen kan jag kasta det ute på gården. Men här kastar jag för att... det är ju inte så roligt att gå på nätet. Så då blir det som en mark. Och så sen så ramlar det här ner nedanför. Och där har det ju blivit hönsskit som har ramlat ner. Och skulle det inte ramla ner någonting så skulle det börja lukta ganska mycket här. Vi går in. Men innan vi går in så kan vi titta på den här voljären. Jag har ju fått Ayan Semani. Nej, inte fått och fått. De har jag köpt. Så jag byggde en 2x2 voljär. Alltså det här är ju väldigt dyra och fina höns. Så jag vill inte att de ska bli tagen av någonting. Så de får gå här. Och de är ju bara små än så länge. Så det är lugnt. Jag gjorde, blev klar med den igår och de har inte riktigt hajat att man kan gå ut ännu. Så, där uppe kan de sitta. Tanken är här att med tiden så kommer det bli ett golv här. För marken kommer ju bli högre efter de skiter och jag kastar in grejer här. Så småningom så kommer det vara ett jordgolv här. Men att det är säkert underifrån. Jag kommer lägga in en låda så att de kan sandbada. Så. Och så går det in i hönshuset. Nu går vi in i hönshuset. Okej, lite stökigt. Men om jag ska hålla på och städa innan jag filmar då... då lär det aldrig bli något. Vi börjar här då. På den här sidan. Det här är foderrännan. Det är... jag ska se här. Oj. Så ni ser bättre. Börjar vi om här. Det är 1, 2, 3, 4, 5 rännor. Här till hön som värper så har jag multi... vad heter det? Ja, det är i alla fall multi. Och det betyder att det innehåller allt förutom spannmål och snäckskal. Så här har jag lite vete, korn och havre. Och så här nere har jag snäckskalen. Jag gillar den här.
Den ser alltså ut så här. Och så går det neråt här så att det rinner ut här i hönsen. Jag ska visa. Så det enda hönsen har, det är den här delen som sticker ut. Men det kom så mycket frön på marken så jag byggde en extra liten låda. Så när det skvätter ner, då skvätter det ner där och sen tar de det. Och jag märkte att jag har nästan ingenting på golvet här. Och det vill jag inte ha. För den här halmen, krossade halmen som är här som de skiter i, den vill jag ha till odlingarna. Och ligger det jättemycket havrekorn och vete där, då blir det ju det i mina odlingar. Och det ogillar jag. Hönsskit. Här uppe sitter de. Och här hamnar då skiten. Och jag hänger en hink här. I den här. Och så sen så håller jag på och bankar här åt sidorna. Så, och så ramlar allt ner där. Och så går jag och lägger det direkt vid odlingarna. En ny odlingsbädd eller någonting. Här har vi båsen. Rederna. Så. Det här är alltså precis som med matreder, att det lutar lite. Så när de reser på sig så rullar ägget oftast ner i rännan där. Ni ser där. Så. Här är den automatiska lucköppnaren. Så den känner av med en sensor ute när det börjar mörkna. Här har vi min surhöna som gärna vill bli mamma. Men när jag låter den göra det så gör den inte det. Så att den ligger här och jag får plocka ur den allt som oftast. Jag kan plocka äggen från den sidan eller den här. Här är en som gärna vill också sitta där. Och så blir den lite större att jag är här. Ja, du ser, det finns ju plats för dig. Fast den här lilla surhönan, den kan hacka. Och säga till att du inte får sitta här. Vi ser här. Det blir spännande. Kommer den få gå in? Testar den sig fram. Hon är inte att leka med. Hon hugger. Nu försöker hon. Oftast brukar de kunna ligga flera i redet. Men sen beror det på rang. Det är rang mellan fåglarna. Man ska veta vem som är högre och vem som är lägre. Jag har för mig att de kan känna igen runt 30 ansikten. Eller ja, hönsansikten. Se. Du fick. Jag har sett det där, lägg lite ägg. Ja, och här har jag såna här vattennipplar. Just nu är den inte igång. Jag ska ändra systemet. Annars gillar jag det där faktiskt. Men de har vatten ute. I voljären. Här ser ni, här är faktiskt ett ägg. Man ska inte vara nära den här. Titta här nu, kommer hon bli arg och hugga. Men jag vill gärna att de kommer ner här. Du ser det, hade helt rätt. Kolla här, den har huggit på den här. Jag har det är ett ägg varje dag ungefär. Det är någon som gör det här och jag tror att då är det den här hönan troligtvis. Men det är svårt att veta vem som är skyldig. Så det är därför jag vill att de ska åka bort här. Så. Det är därför jag la den här plankan här. För att de kan sticka ut huvudet här och försöka hugga dem. Jag tror inte alltid är meningen att de ska sönder det. Utan jag tror att den håller på att rulla iväg och den vill ligga på den. Men den här ägget, jag har en höna som... Ägget känns inte... så hårt som det ska vara heller. Så är det.
Men då ska vi se. Här uppe är det för bebisar. Men jag har inga kycklingar just nu. På den här sidan så har jag 3 bås. Här är ett bås som är 1 meter gånger, kan det vara 1,80. Och så har jag en låda där för mat. Och så nipplar där nere. Som föds av den här. Så. Ska jag göra ren den. Nu ska vi se mina Ayasemani. De var på den sidan. Men vi kan titta på den här sidan först. Ja, de kan hoppa upp på de här pinnarna. Jag satt den där för att de verkar ha svårt att hoppa upp hit för att sen gå ut till voljären som är där ute. Här är en foderrena. Men de äter av den. Så. I ett övergångsskede. De är inte så stora. De är född 04-06 och nu är vi då inne i slutet av augusti. En Ayasemani ska vara helsvart. Svart kam, svart slör, svarta ben, svart skinn, svart kloak, svart i munnen och svart i tungan. Nu är inte alla så bra kvalitet, men de här är jättefina. Den här är då född 04. Nej, 06. Och det här är 04. De här två, det är 2 tuppar och 2 hönor. Ska vi se om vi kan få en närbild av någon. En Ayasemani ska ha tätt sittande fjädrar. Alltså inte vara fluffig. Den ska ha 45 graders skärt upp så här. Nu är det här bebisar då så att de är, ser lite ruggiga ut. Men de är jättefina. Jag älskar de här. Jag ska avla på dem. Jag är rädd. Åh, vågar jag gå så här nära? Vågar jag? Här har jag fått av en jättebra uppfödare. Så jag är supernöjd. Jag har varit med om och jag har en 5 stycken Ayasemani som inte alls är Ayasemani. Och de går bland raserna nu för de går inte att avla på. Lugna och fina. Jag kan visa ut Ayasemani ägg ser ut. De här har jag inte börjat lägga ännu, men jag har ju Ayasemani som inte är renrasiga. De ser ut så här. De är lite krämfärgade mot rosa hållet, eller om man kan säga beige, nästan vit. De är mindre än ett vanligt stort hönsägg. Jag lägger den där, så ska vi, eller jag lägger här, så lägger de still. Men han ligger inte still, men vi är så. Så tar jag ett vanligt hönsägg här. Optimalt har jag fått fram med 45 gram för ett Ayasemani-ägg. Vanligt ägg brukar vara runt 55 till ganska mycket större. Mm. Det var allt från denna uppdatering av hönsen. Mina voljärer. Min framtida ramp. Ha det bra. Hej då.